Det vi nu har kommit fram till är som så att vi ska ha ett programpunkt till det här med kulturpolitik och bildning och lite koppling till då både vetenskap men även då alltså hur man sätter detta i ett större sammanhang. Och jag vill bara säga allra först att jag har fått på era stolar den här lilla boken som heter Bildningsresan. Den är utgiven av Bertil Ohlin-institutet och Studieförbundet Vuxenskola i höstas. Och detta var för att vi gemensamt såg ett behov av att ta utbildningsdebatten till en annan nivå än vad det fanns i dagligdags. Bortifrån en diskussion kring hur många skalor det skulle vara på i betygen i grundskolan till och tidigt betygen ska delas ut till ett om vad det faktiskt är som är, så varför, vems skuld det är som vi har då, både formell utbildning och vems skuld den här utbildningen som sker och det civila samhället och utbildningen faktiskt sker. Vi bad 12 personer att ge sina perspektiv på bildning och vi kan väl säga så mycket att gensvaret var oerhört positivt. Den har inte bara sålt slut den första upplagan om 2000 exemplar, utan den har dessutom använts och recenserats på ett 20-tal tidningar runt om i landet. Så jag vill tala om medverkat också vittnat om det och fått många frågor om att komma ut och prata om det och att det här med att det fanns ett behov att prata om bildning. Och då bestämde vi oss att när vi skulle ha den här konferensen skulle vi såklart ha något inslag som liksom relaterar till det här. Och då hörde vi av oss till Emma Witt-Brattström som skriver ett eldfängt inlägg i den här boken om hur det egentligen är ställt med landets högskolor och universitet. Och vi bad Emma att komma hit och prata lite längre så att vi inte bara då har en konferens med många paneler eller kort anförande. Utan Emma kommer att prata i ungefär 45 minuter. Och sen så har vi dessutom också bett Johan Lundberg att komma och vara med i ett samtal sen därefter. Så att vi då håller på ungefär en timme och en kvart. Ebba, välkommen fram. Tack. Ska jag säga också bara lite kort, du får fylla i med om du är. Du är ju professor i nordisk litteratur vid universitetet i Helsingfors. Och den första augusti, och det skriver också, det är en sån här bra hanger, så det, hon förklarar den här boken varför hon hamnade. Det kanske du kommer till. Jag är arbetskraftsutvandrare. Senare till. Tack. Ja, bildning verkar vara sista skriket på kulturfronten. Jag räknar redan 8 förfrågningar på föredrag och texter under året som kommer, och vi har gått in i februari. Det kommer säkert fler erbjudanden. Man kan fråga sig vad det handlar om. Detta sug efter att tala om att förstå. Och kanske, det är min förhoppning, till vilken jag återvänder i slutet av mitt framförande, att nydefiniera bildningens betydelse för dagens samhälle. Inledningsvis kan vi nöja oss med att konstatera att bildningsintresset är ett slags fantomsmärta som just nu gör sig påminn i dagens kulturoffentlighet. Samtidigt har vi paradoxalt nog en situation där allt fler än någonsin tar högskoleexamen. Det finns 5 gånger fler disputerade humanister än 1980 till exempel. Under det senaste kappseklet har den svenska högskolan tredubblats i storlek med närmare 500 000 studerande och anställda på ett 40-tal universitet utspridda över landet till en kostnad av 60 miljarder kronor. Minst kostar humaniora och samhällsvetenskap. En student där innebär en fjärdedel av prislappen för en teknolog, en naturvetare, en jurist eller en medicinare. Det är klara besked från politikerna. Kulturvetenskaperna får inte kosta. De är inte så viktiga för samhället. Riksdagen bestämde den här prislappen 1992. I praktiken innebär det att lärare i klassiska bildningsämnen som historia, litteratur, idéhistoria, konstvetenskap och så vidare
tvingas undervisa unga människor som utexaminerats från en skola som befinner sig i fritt fall, om man ska tro PISA-undersökningen och det som man gör. I genomsnitt alltså kan lärare undervisa dessa unga människor några timmar. Det är studenter, i alla fall där en betydande del, läste vi här om månaden i Uppsala Nya Tidning, har en sämre språkförståelse, ett mindre ordförråd och en så begränsad grammatisk förmåga att de inte kan ta till sig undervisningen. Jag har skrivit det här, jag bara säger det. Nej, men ett land som inte tror på sin framtid satsar inte på sina unga. Det är en sån där. Så det är liksom ett mantra som jag redan tänker på. Men jag måste hålla mig, det där jag skrivit, jag ska hålla mig till min tid. Så därför har jag skrivit så här. Jag vet inte vad det är, men så får det bli. Annars blir jag också för demagogisk, men det har vi ju redan. Utbildning är inte bildning. Men kan vara ett första steg, dock knappast med de villkoren som vi har i Sverige. Med detta slags hur man gör en light, i bästa fall kan vi kalla det för det, i bagaget, och med Nordens största studieskulder, icke att förglömma, i samma bagage, beger sig dagens utexaminerade studenter ut i samhället, till skolor, bibliotek, medier, arkiv, reklambyråer, produktions- och distributionsbolag och så vidare, för att där hantera bildningsfrågor. Traditionellt har bildning varit en anläggning för journalister, och studenter söker sig fortfarande i stora mängder till dessa, inte minst av näringslivets representanter, dödsstämplade utbildningar. Jag tänker förstås på den diskuterade rapporten från Svenskt Näringsliv 2011, Konsten att strula till ett liv, som ni säkert minns. Och de söker sig dit av ren och skär bildningshunger, även om de, när man frågar dem, säger att de vill ha roligt, så är det de menar. I alla fall får man förmoda det, för här finns det inga högavlönade jobb att hoppas på. Bildning då. Ellen Key hade den bästa definitionen. Bildning är det man har kvar när man glömt allt man lärt sig. Citatet förutsätter att vi har lärt oss mycket. Symptomatiskt nog kan jag säga, när man slår på Wikipedia på bildning så kommer det citatet upp, dock utan hennes namn, vilket är ett bevis på bildning. Eller om det är på min kvinna. Alltså, så förutsätter ju det här. När man säger det här så måste man ha lärt sig väldigt mycket. Det förstår ni. I hennes fall, att läsa och skriva på minst 3 främmande språk. Förutom självklart för hennes klass och hennes tid på danska och norska. Samt att ha historien, som det heter, på sina 5 fingrar, inbegriper litteraturhistoria, konsthistoria, musikhistoria, allt vi kallar estetisk kultur. Läsa, tänka, njuta för att bli en bättre människa och en fullvärdig samhällsmedlem. Det var bildningens yttersta mål. Bildning uppfattat som ett gemensamt kulturarv, som intellektuella radikaler som Key arbetade för, skulle bli tillgänglig för alla, oavsett social bakgrund. Bildningen skulle vara ett kitt mellan klasser, generationer, kön och så vidare. Under en viktig period i vår historia gjorde detta bildningsbegrepp gemensam sak med arbetarrörelsen. Folkbildning, detta vackra ord. En hel nation gifte sig i året. Jag är så privilegierad och jag är så gammal. Så jag mötte den här publiken
den bildade arbetarklasspublik under mina föredragsturnéer på 70- och 80-talen. Jag talade om Moa och det litterära 30-talet. Idag talar vi bara engelska. Vad gäller historisk kunskap så är den enda utomnationella. Man kan vara säker på att åtminstone yngre människor känner till förintelsen. Samtidigt som Palmemordet håller på att segla upp som vår enda samtidshistoriska referens. I medierna lagar man vinklar kändisar som ska stå för vissa klart avgränsade och helst polemiska åsikter med relevans för dagens debattämnen. Det historiska kunnandet och intresset för verklig bildning är grund och en grinig intelligensaristokrat som jag får upp sitt låga blodtryck genom att till frukost rätta artiklar införda i någon av mina två morgontidningar med rödpenna. Så, jag kommer att disponera min återstående tid så här. Efter en avslutande kort lamentation över staternas tillstånd och avse bildningen och kulturen i den svenska offentligheten går jag över till att begrunda effekten av humanioras förfall på bildningsnivån i kulturjournalistiken. Så jag löser allt här med. Jag lägger en stor del av skulden på mina kollegor som inte gick att skriva i dagspressen. Därför att man inte kan sätta upp det på sitt akademiska CV, nämligen. Det har dock, hävdar jag, allvarliga konsekvenser för deras forskning. Avslutar gör jag med ett, vad jag tycker, lysande exempel på bildningsprojekt i vår tid. Där akademisk grundforskning i ett historiskt perspektiv kombineras med den estetiska värderingen ur ett samhällsperspektiv som är eller borde vara den kvalificerade kulturjournalistikens uppgift. Lamentationen på temat skapandet av falsk auktoritet, en svensk nutida specialitet. Nästa vecka sjösätts Public Service-kanalen, tv-serien Fråga kultureliten. Man lockar med att Sveriges smartaste kulturpersonligheter i en rad program svarar på frågor om kulturen, livet och döden. Några exempel på frågor som Sveriges främsta kulturpersonligheter ska svara på är: när går kultur under? Varför är det så mycket djur i böcker? Varför gillar arkitekter så fula hus? Vad betyder egentligen kontrapunkt? Citat. Att se och höra de här personerna på djupaste allvar svara på tittarnas frågor känns otroligt lyxigt. Det här är ett klassiskt public service-program med kunskaper i centrum, säger Eva Bäckman, kulturchef på SVT. Men hur kommer det sig att begreppet kultureliten är så provocerande, undrar programledaren Malin Jakobsson Båt. Vi har fått så många brev om programmets namn. Ordet kultureliten retar uppenbarligen många. Det är trösterikt. Tydligen finns det en bild av publik där ute som inser att de ska bli fullständigt lurade på konflikten. Programidén anses vara en utveckling av det klassiska SVT-programmet Fråga Lund. Nu som då står tittarnas frågor i centrum, men den här gången handlar det om livet, konsten och döden, jag har sagt, alltså inte om klassiska bildningsfrågor. Ja, jag ska inte säga något om, jag ska inte läsa upp vilka som utgör kultureliten, det hinner jag eller inte, det är 11 män och 8 kvinnor. Så att vi ändå ska förstå att kvinnor kanske ändå inte kan mindre än män. Ingen av kvinnorna har heller någon akademisk examen att prata om. Ja, det är några av männen. Ja.
okej. Nu tror ni att jag är räven som tycker att rönnbären är sura. Men, ska jag avsluta? Faktum är att jag var tillfrågad. Jag skulle vara värd några exempel på en disputerad kvinna. Jag tackade nej, förstås. Det var med de lögnaktiga förutsättningarna att göra, som jag sa, skapandet av falsk auktoritet. Det är nämligen så att kultureliten inte alls svarar på frågorna. De behöver inte kunna svara på frågorna. Sanningen är att redan inbjudningsmejlet utlovade leverans av research på förhand. Och det behöver inte kunna något. Vad budskapet? Du ska ju liksom, ja, men bara låtsas vara kulturelit. Läsa med lånta fjärran på tv-skärmen, bioism och tv. Detta är sakernas tillstånd, manipulation och människorförakt. Det är framför allt obildat. Man kan jämföra klass 9-led som ny ungdomsled som knyckte lärarkåren i världen. Ett skolexempel, haha. På skolgången och falsk auktoritet. Vi vet nu att de fick 9 timmar extra i veckan för att ro upp klasserna i sina ämnen. Ja. Okej. Kanske har man googlat. Jag ska släppa det alldeles strax. Men kanske har den här redaktionen för det här programmet Fråga kulturlivet googlat. Och då hamnar på Wikipedia och fått definitionen. I konkreta ordalag kan man säga att bildning förknippas med personlighetsutveckling och självförverkligande. Och så har man tänkt att det passar bra på medieförsynligheter. Okej. Slut på anledningen. Hur ska vi nå upp oss från ett sådant bottenläge? Går det ens? Det kräver ju förstås att vi funderar över vad bildning är. Och om humaniora fortsatt har ett särskilt ansvar för bildningsfrågor, och det menar jag, så måste vi kritiskt granska, och här kommer kulturjournalistiken in, den nya humanismens förflackade självförståelse. För den skyr bildning, som vi strax ska se. Den senaste svenska ordboken, seriösa svenska ordboken, definierar bildning som goda allmänna kunskaper på många områden, särskilt humanistiska. Så det har skett en inledning här. Allmänbildning med humanistisk knorr, kan man säga. Instrumentellt uppfattat. Långt från den historiska definitionen, som ju från början blev god kännedom om bitterheten, det vill säga litteraturen, framför allt. Den bildning förändrade människan fick henne att växa, botanisera i SAOP, Svenska Akademiens ordbok, inte listan utan ordboken, på nätet. Det är ren poesi, och man känner verkligen att tiden har gått ifrån oss. Nu har den senaste ordboksdefinitionen nog rätt i att bildning har närmat sig begreppet allmänbildning och fjärmat sig från sin humanistiska innebörd. Nästan aggressivt är denna trend utvecklad i Sverker Sulins och Anders Ekströms förra året utgivna stridsskrift Alltings mått, humanistisk kunskap i framtidens samhälle. Vilket är en ordlek på Protagoras berömda sats från 400 f.Kr. Människan är alltings mått. Redan titeln anger riktningen. Människa är borta och bildning kallas humanistisk kunskap. Men det är mot bildningsbegreppet som man anser det är överspelat som de två författarna på spjärn för att kunna utveckla behovet av en ny humanistisk kunskapskultur. De ifrågasätter krisberättelsen om att humaniora ligger i träda på grund av ett förlorat bildningsideal och svarar nej på frågan om framtidens humaniora kan, citat, söka sin legitimitet i förlegade anspråk på att utgöra den medborgerliga bildningens kärna. Istället för att undervisa och forska i sina ämnestraditioner
ska humanister genom att rekontextualisera dagspolitiska frågor skapa nya förståelseramar för den långsiktiga samhällsutvecklingen. Det är verkligen en instrumentell tanke som anpassar sig till ett land med en alltigenom pragmatisk politisk kultur inriktad på effektivitet och välfärd, tillika totalt historielös, men med en klockartro på Sverige som är modernaste föregångslandet i världen. Selins och Ekströms ideal är en ämnesbaserad mångvetenskap med generalist kompetens. Integrativ, hybridiserad humaniora med ansvar att integrera kunskapsområden med konkurrerande världsbilder som miljö, ekonomi, medie, infrastruktur, hälsa och så vidare. Rädda världen. Det kan humanisterna göra eftersom de, citat, hanterar och söker fördjupande kunskaper hela dagarna. Det vill säga att man svarar snällt upp till senaste forskningsgruppens enda mening om humaniora, nämligen att humaniora och samhällsvetenskap är nödvändiga för att vi ska förstå vår samtid och kunna lägga grunden för en mänskligare framtid. Ett ord om vikten av ett historiskt perspektiv här. Men vi ska inte lära oss något av historien. Vi ska gå fram, rakt i väggen. För att summera. Selin Ekström vill att humanister ska skapa nya förståelseramar för den långsiktiga samhällsutvecklingen så att vi ser aktuella problem med ett annat tidsdjup och från ett annat avstånd än den dagsaktuella politiska hanteringen kan tillåta sig. Konstigt ordval, hanteringen. Låter inte trevligt, men så står det. Låt oss pröva uttalandet mot verklighetens humaniora. Jag har under senaste decenniet haft den tvivelaktiga äran att bedöma forskningsansökningar i estetiska ämnen, mest litteratur, i tre nordiska länder, men också mediekommunikation och lite angränsande, en del språk med litterär inriktning, språkande med litterär inriktning. Utan vidare spisning kan jag säga att de styrs mera, och det gäller särskilt på svenska ansökningarna, av den dagspolitiska hanteringen i bemärkelsen vilka debatter och teoritrender som gäller i offentligheten, än av att se fenomen med ett, som det som att det är ett annat tidsdjup. Vad värre är, de flesta skulle inte ens ha kunnat skrivas om sökanden, eller ja, skriva kan man inte kalla dem, alltså forskningsansökningar går inte att läsa, men de har en idé, idén skulle inte ha kunnat uppstå, om sökanden hade varit tvungen att först publicera sin forskningsidé i artikelform på någon av er kultursidor. Språket, framförallt med språket. Språk, det vet varje sann humanist, och vi är inte många kvar. Och det vet varje sann kulturjournalist, och vi är flera, är ett tankeverktyg. När du skriver på offentliga så tvingas du att fokusera, skärpa blicken, möta tänkta invändningar, pröva tilltal som gör att din idé trovärdig. Dessutom, där ute i den stora publiken kan det finnas någon som kan något om ditt ämne. Du kan inte påstå vad som helst. Den socialkonstruktivistiska teoribildning som är dominerande i humaniora är ett slags djup. Det är teori för att sudda ut den komplicerade verkligheten. Låt mig ta ett par exempel. En forskare vill använda svart feministisk estetik för att analysera hur fyra färgade amerikanska poeter uttryckt sin dubbla kulturella marginalisering i sina författarskap. Låter bra. Men en snabb koll på Google av just den här elaka granskaren visar att endast en av de fyra passar in i kategorin. Hon är från Jamaica, ursprungligen. De andra tre är antingen vita eller har spanskt påbrå. Idén, publicerad som kulturartikel, hade illustrerats med foton, inte sant?
därför fallit igenom senast vid redigeringen av utgörande. Ett annat exempel på hur man inom humaniora ljuger med teori är ett projekt där en forskare avser att tillämpa den postkoloniala omdefinitionen av gräns på en rysk nätsajt för gränsakter. Ryska gränsakter. Wow, vilket projekt! Gräns definieras i projektets teoridel med Homibara som är en postkolonial teoretiker. Och det definieras då som en tredje rymd, eller space, där nationsgränser omförhandlas. Nya kulturella identiteter skapas, reformeras och befinner sig i ett ständigt varande. Återigen, en titt på sajten. Vad ska vi här har att göra? Och jag hoppas att försvar, alltså jag hoppas verkligen att finns det någon, det finns väl någon slags försvarspolitisk forskning på, vi har väl i alla fall en försvarsskola kvar, va? Jag hoppas att de tittar på det här. Alltså, en titt på den här sajten avslöjar att vi här har att göra med en närmast fascistoid typ av patriotism som hyllar mitten av 18-års sovjetiska gränser, mina vänner. För att gå in på den här sajten så måste man uppge sin militära grad och avfotografera sina axelklaffar och sina medaljer. Publicerat material är bland annat militaristiska sångtexter och stridsfilmer från exempelvis Afghanistan, bara när det smäller, om ni förstår, och kropparna far. Allt under mottot, den manliga vänskapen vid fronten har ingen gräns. Visst är det ämne för en riktigt härlig kulturartikel, men inte min utgångspunkt är den blåögda optimism att vi lever i en globaliserad värld där man inte behöver vara beredd på att försvara sina nationsgränser. Jag kunde hålla på hela dagen, men min poäng har gått fram, tror jag. Det är bildning i den gamla goda bemärkelsen av solida kunskaper att stå på som vi behöver. Där grundforskning är basen och teorin är tillkomna bara för att skärpa blicken på materialet. Eller hur? Ja. En återgång till Georg Henrik von Wrights underbara skrift Humanismen som livshållning från 1978, där han säger att det är ifrågasättande och omdöme som är humanismens livshållning. Och frågan, hur göra det goda och det rätta? Bildning då som vaccin mot teori som hänsynstänkande och lögn. Ja. Så tilltalet till den värld som förutsätts behöva detta slags forskning och återupprättas. Kulturoffentligheten är enligt min mening en nödvändig kanal ut till avnämarna. Idag utmärks akademiska skrifter för sin nebulösa redovisande karaktär och sin totala okritiska beroende av olika teoritrender som upptar halva avhandlingen eller studien varefter materialet valts för att illustrera teori A, B eller C, helst alla tre. Å andra sidan behöver kulturen, alltså kulturfolket, befrias från sin i Sverige särskilt framträdande politiserade ideologiskt vinklade framtoning. Men jag ska inte nämna alla mycket jag saknar att få läsa sin Deutsche Zeitung, Frankfurt Allgemeine eller hur mycket jag njuter av att läsa Högsta bladet. Det är som att vara tillbaka i barndomens, ungdomens, den tidiga ungdomens tidningsläsning när man lärde sig någonting när man läste tidningen. Ja, så här kommer min rekommendation. Befria er från er falska auktoritet, era goda citat, doxa, färdiga matriser för att, som är avsedda att lösa och ta avstånd från tidigare perioders sätt att organisera mänskligt liv. Jag har strykt en massa emellan bara så det är lite mer preciserat. Men nu ska jag som utlovat avsluta med en presentation av ett nydanande bildningsprojekt.
10 minuter kvar ifall ni behöver veta för den där. Ja. Så, ja, alltså så här. Det, nu är tanken följande, att förena, att visa på ett projekt. Det handlar om metoden, hur man kan göra. Visa på ett bildningsprojekt som alltså förenar den akademiska humaniora, alltså med tonvikten på riktig grundforskning, med ett kulturjournalistiskt uppdrag. Därför att det handlar om att få att skriva väl så att det här når ut. Forskningen når ut genom att man skriver väl. Det är också ja, ett slags folkbildning på högre nivå. Så metoden är efterföljansvärd. I det här projektet kombineras en estetiskt värderande verksamhet med att klassificera, organisera och strukturera litterära texter i historiskt perspektiv. Den estetiskt värderade verksamheten är någonting som kulturjournalister också ägnar sig åt. Klassificerandet, organiserandet och strukturerandet är då den akademiska inputen. Och det handlar förstås om nordisk kvinnolitteraturhistoria. Ett projekt som startar 1982. Praktiskt taget ofinansierat. Berörde min generation, feministiska litteraturstudenter och doktorander, utkom i 5 folieband under 90-talet och, som nu, med finansiering från 2 forskningsstiftelser i Sverige och Danmark, fått ett andra och förhoppningsvis eget genom digitalisering till svenska, danska och engelska. När vi släppte den här nätportalen den 8 mars 2012 fick den redan första veckan 3 miljoner Google-träffar. Det är alltså 100 mestadels akademiska skribenter som skriver i den här publikationen. Jag vill bara säga för undvikande av spekulation här att om det här är en produktplacering så är det så att alla skribenter är sann humanistisk anda och även redaktörer och både redaktörer som har skänkt sin copyright för den goda sakens skull, att sprida den unikt starka nordiska kvinnolitterära traditionen internationellt. Faktum är att jag räknade efter det här om året, vad jag vunnit på detta. Ja, jag ska säga vad jag vunnit, men jag ska säga att för nästan 30 års arbete, grundforskning och redigering som redaktör och sedan ledamot i styrgruppen hos ansökningsförfarande när vi skulle ha digitaliseringspengar och under alla dessa år vi ansökte och aldrig fick några pengar så har det hela, jag har inhöstat exakt 24 000 danska kronor. Men det var den delning som jag inte tror någon i detta rum besitter. Vi har 2 bilder. Den manliga litteraturen och kvinnliga litteraturen. Det är ganska synd om er som hoppar på ett. Det här projektet väcker de gamla bildningsfrågorna. Och det är klart att som litteraturhistoriker och så är det ju kanonfrågan. Varför litteraturhistoria är viktig överhuvudtaget. Det är förändringsaspekten, vad som händer med ett gammalt kulturarv när det går in i vår tid. Vad sker med en traditionell historieskrivning som är upphängd och som har skapat alla sina perioder, sina epokteckningar och sina ismer på ett antal bärande manliga författarskap med glömt och kvinnliga motsvarande. Så att det är liksom föränderlighetspotentialen i en tradition som är ett väldigt viktigt bildningsämne. Och förstås ja, som har med det här att från ett annat tidsdjup se på och så vidare, vad vi behöver idag. Sen är det den nordiska naturligtvis som jag tycker är en stor poäng, särskilt idag när vi pratar globala problem, men vi förstår inte att det är här vi ska leva våra liv, här vi ska leva. Det står till och med i vår nationalsång, om det händelsevis någon gång får sjunga den, så är det nordiska greppet helt, dessutom världsunikt kan jag säga. Det finns ingen motsvarande historia eller litteraturhistoria. Så, det förstår ni säkert att det var
på det sättet. Och det är väl också någonting som jag kan sakna i kulturdebatten, att det finns väldigt lite komparativa ansatser, att man liksom jämför med andra länder och särskilt med de nordiska. Varför får vi inte veta mer om vad som händer i de nordiska länderna, säger professorn i svensk Finland. Det får vi inte. Vi börjar se Sverige slutet, hermetiskt slutet land, plågat av en massa internationella frågor ungefär, som de har tagit på sina sorgliga axlar för att föra fram till världsopinionen. Den estetiska prövningen kan vi inte skippa. Ja, det här är väldigt, jag måste säga det här, fast ni kommer tycka att jag är hopplöst tråkig kameramare, men för mig är det väldigt viktigt i bildningsbegreppet. Så finns det här, måste finnas den här repertoaren, man måste ha vissa hållpunkter. Det är väldigt svårt, jag vet att det är svårt för jag har varit mycket ute i skolan, jag pratar med lärare och håller så här, lärare och har varit med. Jättesvårt, man måste slå ihjäl unga människor för att de ska läsa sig. Ja, till och med Strindberg, som man uppfattar som oerhört svår att läsa, Selma Lagerlöf, som ändå var en av de stora innovatörerna som skapade ett svenskt skriftspråk som inte skulle vara svårt, men som ändå innehåller förstås ord på en variationsskala som vi idag inte kan förstå om vi inte är en läsare, så att säga. Så jag vet att det här är jättesvårt, men man måste ha en kanon, man måste ha en litteraturhistorieskola, man måste ha en national litteraturhistoria, gärna lite nordisk och sen en världslitteraturhistoria också. Och det är jätteviktigt, därför att det symboliska värdet är tungt. Jag har hållit på mycket med kanonteori, och det här är, om man säger för kulturfältet, eller för det kulturella slagfältet, eller för det här som vi kallar för kulturdebatt, så är en stabiliserande mekanism att man har ett sånt här, liksom, att man har till exempel några författare, några konstnärer, historiska, alltså i historiskt perspektiv, som kan vara ett solitt index, förstår ni det, på kulturbörsen. Och det är därför som en sån som jag sa att man måste ha in de stora kvinnliga författarna också, för annars så opererar man med halv valuta eller valuta med inflation eller något. Alltså det här förstår man inte hur det hänger ihop, men på något sätt så är det en kulturell reservoar, det är en skattkammare, det kan man behålla, man kan försäkra det, men den finns där för kommande generationer. Den är också modellbildande när det gäller dagens kulturella produktion och konsumtion. Och det är därför det är så viktigt med den här typen av grundforskning som verkligen tar på allvar vad kvinnor har skrivit. Rangordnas förstås stora, författarskap mindre, genreintressanta och så vidare. Men på det sättet att när det förs fram och förs in i kulturoffentlighet så blir det tydligt. Och det här är någonting som jag tycker är ett problem idag. Idag är det så att vi har låtit kvinnor finnas i kulturen, men de får inte vara klassiker, de får inte vara seriösa, de får ska vara skojiga, roliga, och helst så ska de vara i någon mening offer. Så att man banaliserar det kvinnliga deltagandet. Och på samma sätt som man, när man gör det, så kan man på ett orättfärdigt sätt idealisera det manliga deltagandet. Därför är det här symboliskt otroligt viktigt. Sen är det naturligtvis också det att i litteraturhistorien ser man att kvinnor med har stått för olika världsuppfattningar, att de har så att säga tillsammans, endast tillsammans, möjlighet att täcka in hela det mänskliga registret av erfarenheter. Det finns en forskare som jag ska citera, men som är internationellt erkänd och som går så långt som till att påstå att kanon symboliserar en kulturs överlevnadsfähighet. Så,
säga att det här, ja, avslutningsvis här nu, bara kort innan vi om 30 sekunder sätter på den här trailern. Så hoppas jag på att vi skulle kunna få en kulturjournalistik som är beredd att representera bildning i bemärkelsen att lära nytt, att växa, att pröva sitt omdöme och att sprida kunskap om halva mänsklighetens betydelse för den andra halvan. Och här får vi lite hjälp på vägen. Och det var allt jag hade att säga. The history of modern literature is full of women writers who wrote for their lives. With the launch of a brand new website in English, these pioneer women are presented to a new international audience of readers. For the first time ever, anyone who's interested in literature has a chance to learn about 800 women writers over a period of 1,000 years. The site will take you on a tour from the transition of an oral tradition of storytelling to the written word in the Icelandic sagas in the Middle Ages, and right through to the conquest of written language by Sami and Greenlandic women today. On the way, you'll meet the bulk of the famous Nordic literary icons. The information is easy to access, and all the content is brought to you completely free of charge. If you want to learn about a specific writer, you simply type her name in the yellow search box. Kai Blixen wrote fantasy or gothic stories and is one of Denmark's most famous writers. She first became well known in the US when her debut book, Seven Long Hair, among your options is the choice of more than 250 in-depth research-based articles. Or you may want to browse one of the themes cutting across geography and history, or space and time, in order to be inspired. Travelling, motherhood, and the Salon of the 18th century are three examples of fascinating perspectives on literature that you may choose from. An alternative way to learn more about the 800 Nordic writers is accessing the site using the illustrative timeline. If you wish, you can download all material as PDF files, or you may wish to create a profile and save your reading for later. The History of Nordic Women's Literature aims at helping women writers to reach their rightful place in the history of literature. As award-winning writer Kerstin Ekman stated when the print edition was launched, "The History of Nordic Women's Literature has pulled me out of the shadow of abnormality." We're looking forward to seeing you online. Jag tänkte på, ja, jag tänkte på det här, jag tänkte på det här, jag tänkte på det här.
Jag kan säga att det är min egen bakgrund som är kanske illustrerad av det som vi pratar om. När jag började skriva i Svenska Dagbladet i början på 90-talet. Och då var det självklart när man kom, som jag var ung doktorand. Och det var liksom som själva, ska säga, arbetsprovet där, att man skulle understräcka det. Det var det första som varje skribent skulle göra. Och det formatet och det tilltalet i en sån text krävde egentligen att man hade den här, i någon mening, man behöver inte ha en akademisk bakgrund heller, men det kräver att man kunde liksom reflektera på det sätt också som jag pratat om, som kanske skiljer kultursidorna och den opinionsbildande funktionen på kultursidorna från ledarsidorna, det vill säga att man höjer sig till den, höjer sig, man behöver kanske inte ha så tvärdannat ord, men man lägger sig på en intellektuell nivå som är med av det principiella slaget och som hela tiden står över det partipolitiska, som ofta är det som dominerar på ledarsidorna. Och i redaktionen då så, ja, det var ju mest akademiker, men det kunde ju också vara på det sättet att det var människor som hade hamnat utanför den akademiska världen av en eller annan anledning, men som ändå hade den typen av tyngd i sin publicistiska verksamhet. Idag ser man på Svenska Dagbladet att de har gjort sig av med en stor del av just det här människorna som har sin tillhörighet i universitetsvärlden. Och det säger en hel del om just den här problematiken som alltså kulturjournalistiken och bildningen. Och vad beror, och man kan ju gå ännu längre tillbaka till min debut på 90-talet och se på alltså, de här professorerna inom vårt ämne då, litteraturvetenskap och litteraturhistoria som det hette tidigare. De mest namnkunniga professorerna, de med störst produktion och sådär, någon generation bakåt, de var ju också skribenter på kultursidorna. Gunnar Landell som professor i litteraturvetenskap här i Uppsala, han var ju utrikeskorrespondent till exempel för Svenska Dagbladets läggning i Paris, och sen blev han kulturchef och sen så avslutade han sin karriär som professor där. Det var ju ingenting konstigt, ja, det var väl lite ovanligt även på den tiden, men idag är det en omöjlighet att en utrikeskorrespondent, det finns väl inga utrikeskorrespondenter på Svenska Dagbladet eller på den delen, det skulle kunna bli professor, men Carl Fredman i Lund på samma sätt också, som tog del i den offentliga debatten. Kjell Esmark i Stockholm skrev också tidigare i Stockholms tidningar. Och det som jag bara säger också, vad beror det här på? Ja, det beror ju dels på förstås att man, den utveckling som har skett inom på kultursidorna, där är till exempel just det här med nöje och det ska vara liksom enklare och mer populistiskt. En orsak, men sen också utvecklingen inom den akademiska världen där det inte meriterade längre överhuvudtaget ägna sig åt den här typen av publicistisk verksamhet, utan man ska publicera sig inom ramen för inomvetenskapliga tidskrifter, att skriva en understreckare är i princip ingenting värt, eller en essä i Dagens Nyheter, medan däremot att publicera sig i någon sån här liten skrift som kanske cirkulerar bland några upp ett hundratal människor, det är väl deras i mediteringen. Så det är väl de väsentliga aspekterna. Sen kan man också se på vad som har hänt med någon som var inne på det tidigare, men med arvoderingen också. För att man kan, på den tiden kunde man ju faktiskt försörja sig som fri kulturskribent faktiskt. Men man kunde få ett så pass bra avtal så att man fick en hyfsad, inte jättehög månadslön, men kanske en månadslön som var två tredjedelar eller hälften av kulturchefens månadslön. Idag ligger det ju på att även om man publicerar sig rätt bra i tidningar som kanske man kommer upp till en tiondel av kulturchefens lön, så på det sättet har det ju skett en förändring som är rätt signifikativ för tidningsbranschen utvecklas överhuvudtaget. Ja, det var väl några synpunkter där. Tack så mycket, Johan. Jag tänkte att vi börjar lite i det här som ni båda vinner på, med den här liksom avskiljningen där alltså, akademiskt verksamma personer har isolerat sig från dagspressen, inte längre vill gå ut.
Vad du säger alltså att man underskattar betydelsen av att få spill för detta. Men, vad, kan du kommentera lite mer? Vad tror du att vad har man som forskare att vinna på att använda sig av kulturskillnaden? Alltså jag menar ju att det är en djupt oetiskt och omoraliskt och snudd på att man beskäl skattebetalarna om man inte tror att den forskning man som inte är beredd att försöka få ut de forskningsresultat som man själv tycker är så viktiga så att man ska vara finansierad i 3 år för att skriva en bok eller en studie eller ett antal artiklar på detta ämne som man då talar om i de här forskningsansökningarna som världen står och faller med. Och det är liksom sanningen är ju att det är någon slags grav man begraver allt det där i. Man håller ett akademiskt proletariat gående. Det är det det handlar om. Så, därför att man har den här så kallade konkurrensutsatta forskningen. Att man har inte forskning i tjänsten i det här landet. Det har man ju i alla andra länder. Om man är lektor eller professor på ett universitet så har man ja, i alla fall mellan, beroende på länder så är mellan 30-50% forskning i tjänsten. I Sverige undervisar man, så kan det finnas några högskolor, lite olika, några högskolor men sen nu ska vi ge 20% i forskning till det, men nästa år kan det vara borta. Alltså det är verkligen helt så tillfälligt och det finns inga regler för det. Och det innebär att du måste undervisa heltid och det orkar du bara göra ett visst antal år kan jag säga, utan att få input och din undervisning blir också sämre för att du inte hålla relation med forskningen och så vidare och så vidare. Men att det, dessutom i detta elände när man skriva illa betalda artiklar, det förstår jag ju att det är jättesvårt. Men här har vi ett jättestort problem som jag kanske inte ska lägga knepvis på er, men det är någonting man måste ta tag i. Humanister ska inte skriva obegripligt. Nej, men det är också det där, det händer ju någonting där, det hade ju med det här, alltså när de humanistiska ämnena kom att, om de tidigare hette litteraturhistoria så ja, de hade till litteraturvetenskap då, men sen kom de ju närmast att hitta teori. Så det har ju varit så teoribaserat allting, så att det har ju blivit en sån kultur inom den akademiska världen också, att det är lite vulgärt att kunna liksom sammanfatta sina åsikter om ett konstnärskap eller ett författarskap i en tidningsartikel, därför att det är så otroligt komplicerat det här som man håller på med. Så att det finns många olika nyanser och så att det, man vill liksom inte sänka sig till den nivån för att inte publicera det på 10 000 tecken. Eller det är den här teserna som man har sannolikt inte värda. Men Ebba och Johan, den här ersättningen som är en av förklaringarna, du är inne på det här med hur man utformar tjänsterna. Finns det några andra sätt man tycker att man kan komma åt detta och stimulera ett ökat intresse? Alltså vad jag kan tänka mig är ju att om det nu ändå finns någon slags vilja att lite styra debatter eller få in material eller få ett område belyst som ju framkommer i den här paneldiskussionen så är det ju klart att man skulle kunna, om man tänker sig att man kollar upp lite vad håller de där akademikerna med. Finns det någon här som sysslar med ja, alltså identitet, det kan ju säga, det handlar ju allt om då, men man vill ha in någon ståndpunkt, någon synpunkt, någon genomgång av forskning på något område och så. Så det är klart att man lite mer aktivt kan fråga, men det är ju inte, jag kan inte säga att ni ska göra det, jag vill inte veta om det kommer ut någonting av det, så att säga, om det blir någon som går att publicera. Som har ett sånt här tilltal till en publik. Det är svårt alltså. Simon har med. Ja, jag tänker också på, du var ju inne på det också med alltså socialkonstruktionismen. Det är den som är boven i dramat, man ska försöka koka ner det till någonting. Så, att, så handlar det mycket om att på olika sätt. På ett plan så är det ju den ideologin. Jag betraktar det mer som ideologin som en vetenskaplig teori som
det är själva förutsättningen för att det här med kanon och bildningsarv kommer till så dålig dag. Därför att när man ser hela samhället idag som att det består av olika former av förtryck. Och så hur har det här förtrycket uppkommit? Har det uppkommit genom det här, olika konstruktioner och olika saker av ras och kön och sexualitet och möjligt och det kan vara. Hur har det kunnat vidmakthållas och hur har det kunnat skapas det förtrycket idag? Ja, och där viktar man ju hela tiden in sig på det via kulturproduktionen som förtrycket har kunnat vidmakthållas genom att det har olika fördomar har vidareförmedlats genom historien. Och då har ju den akademiska forskningen kommit att bestå väldigt mycket att man ska stå och peka finger och tala om, titta här, det är väl den här romanen som där finns de fördomarna och de finns också i den romanen och den romanen. Så man hittar ju liksom, det finns inget av värde som gör att man kan läsa Kipling till exempel, utan det är bara därför att det var här liksom som olika rasistiska och postkoloniala föreställningar cementerades. Det är ju en aspekt att bildningen har kommit, eller kulturarvet har kommit i dålig dager på grund av socialkonstruktionismen. En annan aspekt av socialkonstruktionismen är ju också att man hela tiden ideologiserar det som är estetiskt. Så att det blir liksom en politisk diskussion hela tiden som ligger bakom analysen av konst och litteratur. Och att man på det sättet också då förlorar den här estetiska sensibiliteten. Den är helt ovillkommande. Den talar ju ofta emot det här. Det är därför att det här förtrycket som man påstår det så latent i de här texterna har ofta gått forskare förbi i kanske 100 eller 150 år. Så det är väldigt konstigt hur det kan ha haft en otroligt stor inverkan på befolkningen när de här och på forskarna de här verken har missat ända fram till idag. Så det är liksom, ja, men hur som helst så är det. Men det är ju det där med att vi, allting ska vara normbrytande. Normer är fel, vi är normkritiska idag. Och normer är allt det som folk har liksom, så att säga, trott på fram till idag när de har förstått att det var fel. För då kommer liksom akademikerna och säger att de är lurade, de var hjärntvättade och nu ska vi ha normbrytande och så är man bara tvärs emot. Och det är klart, det är lite generationsuppror i det och det är lite kulturrevolution, men det är vi ju bra på. Jag vet en fantastisk, en verkligen kunnig gammal historieprofessor i svensk Finland som heter Matti Klinga, om det är någon som känner till honom. Han brukar säga att kulturrevolutionen lyckades inte i Kina, men i Sverige lyckades den. Och det är ju sånt. Men kulturrevolution kan ändras som ett positivt begrepp i Sverige. Ja, men vi är så, alltså vi lever i en bokstavlig kultur. Det är det som är det stora problemet. Vi tror att om det står, hur ska jag säga, vi behöver mera, jag tror att tidigare generationer på grund av att de ändå matas med exempelvis skönlitteratur. Skönlitteratur lär ju att det finns olika aspekter, att det finns olika mänskliga erfarenheter. Människor som talar i en bok behöver inte vara språkrör för författaren eller för tiden eller för fascismen eller för kommunismen eller för liberalismen eller för någonting. De är helt enkelt bara personer i en bok som står för olika saker. Och på det sättet lär man sig att jaha, och här finns det till exempel en metafor, vad är det för något? Jaha, det är ett sätt att bildligt säga någonting här, eller en liknelse, intressant, eller ja, jag menar, i det här när Björn drog det här med Odysseus vid masten, då, ja, alltså jag kan säga att om en halv generation gör så tror de som sitter här att tala om dig själv att du brukar surra dig vid masten och sen var din relation då. Alltså jag menar, det är liksom, ja, alltså så är ju långt på det än kulturen. Men alltså det är inte långt ifrån och det är verkligen viktigt för Sverige kan jag säga. Och jag får inte betalt för det, men jag säger att det är för att vi inte läser skönlitteratur, det är för att vi inte provar gå in i andras erfarenheter och på det sättet relativiserar våra positioner som ju är väldigt, och identiteter och sånt. Jo, men det är det där att det på något sätt så bygger en sån föreställning på att man ser litteratur som i någon mening uppbygger. Det har ju väldigt negativt klang, ett sånt ord, men
Det beror ju på vad man lägger in i ordet. För att någonting är uppbyggt. Det kan ju handla om att man läser Marcel Prousts verk till exempel, så får man ju skrivet på ett sådant sätt så att man kommer liksom in i den där världen. Man får ju leva i den där världen. Och då får man ju massa erfarenheter genom att leva i den världen också. Och ha varit där. Det är ju en... Och i och med att man har stött på de här personerna som är väldigt så där signifikativa och konstiga och märkliga och intressanta på olika karaktärer, som att det klingar en karaktär. Och så det finns väldigt svåra karaktärer i dagens samhälle också. Många som tycker saker, tycker spännande saker, men det är liksom inte min karaktär. Men då får man möta de här karaktärerna. Och det är ju, det behöver inte vara uppbyggt i det här moraliska, på det här moraliska planet som att man... Alltså litteratur är sällan uppbyggd. Nej, ja, men det kan ändå vara uppbyggt, menar jag. Det kan vara uppbyggt i någon sorts ändå. Man lär sig någonting om människorna och därför fungerar man bättre i sociala sammanhang. Ja. Man blir mer empatisk därför att man liksom förstår sig på de här levnadsöderna som man kan följa och se vad som händer när de lever sig in i dem, vad som händer med dem när de hamnar ute i någon tillfångad av dem eller krig eller vad som helst. Så skapar empati så är det uppbyggt på det sättet. Även författarskaps... De författarskapen som är skrivna utifrån samhällets botten är ju, menar jag, i någon mening ändå uppbyggliga om man liksom tar bort det här först frilöversöket till en sån uppbyggning. Jag tänkte på det, ni var inne här och snuddade vid det här med relativt skönlitteratur. Det är svårt att inte att ta intrycket av de här rapporteringarna kring läskunnighet som är satt nu i vinter och även det här med en skola i fritt fall, beskriver Ebba. Vi har ju alla läst Marcia Sarembas artikelserie hem till skolan. Jag läste om den kväll här nu i förra veckan och tänkte just på det, alltså efterkommunaliseringen där med hur man liksom sparade i omgången. Det började med, jag är född på 80-talet, då var det skolbespisningarna och litteraturlistorna som hade kommit till att skära i. Det var liksom inte längre verk, utan det var de här antologierna, så fina speglingar och sånt där, man samlat på något kapitel. Det var det man skulle dra sömt för oss på ett gymnasietid. Men och nu har man fått lite mer på undervisningstimmar och så. Men om man tittar på våra elever på man kanske har 75-80% av det som annars skulle vara i läroplanen. Men om man tittar på det här med läskunnighet med förhållande till skönlitteratur, nu beskriver det som att unga människor idag så till sig att man är talande så bokstavligt. På vilket sätt förändrar det här och skolans kraft och hur förändrar det kulturjournalistikens uppdrag och hållningssätt? Vill du börja? Jag tror att det är ju... Ja, om kulturjournalistiken ska anpassa sig så måste de börja skriva korta meningar och bara påstående satser. Men det ska vi inte göra. Men hur kan man möta det? Nej, men alltså det är problemet. Det är som jag sa, det där, jag älskar det där citatet från 1808. Att man ska börja bildningen där den hör hemma, nämligen i barnsjälen. Och det borde stå i eldskrift över varje skolport. Och sen tycker jag att det är någonting som jag aldrig griper i det här landet. Det är så tyvärr. Och det, vi har en sån strålande tradition från dagis med vår underbara barnlitteratur. Fast jag vet inte om man kanske inte får läsa Sabesco och sånt där längre. Det är bara, ja, kanske för borgerligt och vita är de också. Jag har ursäkt att jag säger det. Men ändå så är det ju den där lässtunden på dagis. Alla barn älskar det. Det är då det är som tystast. De får sitta i soffan runt fröken eller personalen som läser och boken är magisk och man får gå på biblioteket i grupp och man får hämta böcker och det. Ja, det var en sån fantastisk barnlitteratur att bara vi liksom här i Sverige. Ja. Och sen så börjar man skolan och finns det lite vilja att vara skolbibliotekarie eller en bra lärare så har man mängd på de första 3 åren. På lågstadiet. Så det är fortfarande där och bänkboken då är det tysta timmar när man sitter och läser. Det är väldigt fint alltså. Och sen kommer raset alltså. Sen är det slut. 4:an, tjoff! Och i högstadiet så får man som sagt slå ner pojkarna framförallt för att de ska öppna en bok.
Och så fortsätter vi bara på det här viset. Det är helt förfärligt. Och jag fattar inte, hur har vi kunnat försnilla ett så fantastiskt kapital? Liksom. Men hur kan vi göra? Kan vi det här? Så det är skolan som måste göra det, förstår du? Vad det är som säger, det är skolan. Vi måste fördubbla antalet svensktimmar framförallt. Det finns inget land i världen som har så lite, som det heter i andra länder, modersmålsundervisning. Och i och med att man har så lite så har den här delen som förut var, så att säga, man hade ju två betyg i gymnasiet i alla fall, litteraturhistoria och svenska. Men den här litteraturhistorien är borta. Och jag vet, jag har ju fyra ungar som har gått i olika skolformer, vill jag på säga. Det har de ju inte, men det är från 79 till 96 är de födda, så jag har verkligen följt det här förfallet. Och det är för mig helt obegripligt, måste jag säga. Det är för obegripligt från början. Men det handlar om det. Det har ju man kan göra så att unga människor är bara det. Ja, men det är också det att man får, på kulturens område får man inte säga att någonting är bättre än någonting annat, någonting är finare än någonting annat. Det blir ju ramaskri då. Det är så känsligt det där, att säga att den där författaren är inte så jättebra som du tycker är bra. Och det gäller ju speciellt ungdomar. Och det har ju kommit att påverka skolan väldigt mycket, att de ska kunna välja fritt och en bok är lika bra som en annan. Ja, men verkligen är det faktiskt styra. Det här vet jag ganska bra, för när vi bodde i Berlin så var det så att han som är 16 och han gick på det här som heter Nordine Sofia Distans bara sprängde sig. Och det är sånt där baserat på datorinteraktiv undervisning. Och då fick jag chansen att se vad de skickade för litteratur. Jag kollade runt, det är tydligen det som gäller. Det kallas för nyskriven ungdomslitteratur. Och då krånglar man ut, och i Sverige är det ju så, all kulturpolitik, allting, det är ju liksom, om vi ska ta över någonting från Norge som den kulturella ryggsäcken som är jättebra. Och de har ju pengar i Norge. Så då får de gå på opera, och få gå på konsert, få gå på teater, och få gå på, förstår du? De ska liksom dans, de ska liksom ut och se vad det är. Vad gör man i Sverige? Man kriger det. Så man lite kultursatsning. Då tar man arbetslösa kulturarbetare till skolan. Och så ska de lära dem att rita och sjunga och hoppa och dansa. Ja, men det var ju inte meningen alltså. Och vad får man för böcker? Ja, man får böcker som har, jag ska tala om vad det heter nämligen, vi har den här fina, det är egentligen den nordiska skolan, det är ju någon helt annan, men vi har en nordisk skolform, den finns inte någon annanstans i hela världen, den finns i våra länder i Norden. Och den är inriktad på att vara medborgare, alltså det är en demokratisk skolform som ska forma medborgare, det är väldigt viktigt, det är ett demokratiprojekt kan man säga. Och vi har det med, och man ska möta eleven där eleven är. Så det är en viss blick på individen som är viktig, va? Det är viktigt. Finland har det, men de kombinerar det med höga prestationskrav. Och sen är det en fallande skala, och det har jag studerat några, så att ni får tro mig, från Danmark, Norge, Sverige. Men det. Och de här böckerna vill jag bara säga, som vi får, som våra ungar ska läsa, i 8 och 9, för att bara säga det. Det finns tre saker som förenar dem. Det ena, det är det här man tror. Man ska möta eleven när eleven är. Var är eleven, tror ni? Vad tror ni att en tonåring är en svensk skolfantasi? Jo, den är liksom på väg in i en dysfunktionell, den lever i en dysfunktionell familj. Den är på väg in i en väldigt, vad ska man säga, kinky sexuell debut. Den har dessutom ett jätteproblem, för den är alltid mobbad. Det är liksom det. Och då säger jag, möter eleven där eleven är, men vad är det som säger att eleven vill stanna där? Men nu blir jag så här, jag ska gråta igen alltså. Det är ju inte ditt fel. Variabler egentligen för kvalitet, en igenkänning. Och då kan man visst säga, det är en jättebra bok om du känner igen dig den. Vet du, jag har en annan här, den minne tjejsarna i Portugal, ja. Och hon gillar den. Ja. Och det är sånt som inte programledare gav, det är en av de här kulturen. Ja, jag vet inte. Men vad heter det? Jag tänker på teaterrepertoaren, och sen finns det någon sorts... man tror ju inte på det.
man håller på med egentligen. Varför, tittar man på de här teaterna som, det var några uppsättningar nu, Djungelboken om tre musketörerna till exempel, som är sådär fyllda med, det är liksom en massa poplåtar hit och dit, och det händer hela tiden en massa saker på scenen. Därför att man tänker att, men så här kan vi locka hit ungdomar, och det är kanske så att det, men när det går skolklasser dit och tycker att det var jättehäftigt det här. Men man ser någon sorts egenvärde där, ja vi har Dramaten här och det var en massa kulturtanter som går på Dramaten och vad ska hända med när de då dör, då blir ingen att gå på Dramaten. Enligt den här logiken, det är ju även en påfyllning i de här teorierna. Så därför måste man locka på det här sättet. Och därför är det samt sak, nu går den ena teaterversionen av en film på teater efter teater också. Det är också ett sätt sådär. Det är därför att det finns ingen bildning i samhället. Man har liksom inte läst den här pjäsen. Och därför anser man att det är ingen som läser Shakespeare. Och därför är det bättre att göra en teateruppsättning av Ingmar Bergmans Fanny Alexander. För den här. Det är inte jättebra som går upp så här filmen. Så det är inte ett problem. Men det är någonting liksom lurt med det här. Att man tänker att det enda som folk känner till det är filmer. Det är teateruppsättningar av filmer. På det sättet litar man ju inte heller på den genre som man verkar inom. Jag menar, vill man ha ungdomar till Dramaten kan man göra. Så det är inte Swedish House Mafia som spelar liksom år efter år så kommer det med ungdomar. Om det är liksom ett egenvärde på ungdomar som går till Dramaten. Men jag funderar på det Johan, på den här formen av skolan. Alltså. Kan liksom förändra en generation nu som kommer ur det här systemet? För jag lär alltså att någonting måste vi göra åt det. Men den här publiken som sitter här, vad kan de göra som ska trycka tidning 5, 6, 7 dagar i veckan? Vad kan man göra med kultursidan? Ja, berätta. Ja. Johan, har du något tankar? Nej, men jag tänkte på det, alltså, det som Björn pratade om, jag tänkte på det som Jasenko inledde det här med just det här Jasenko senaste pjäs, hur den relaterar till den här nya pjäsen och sådär, så tyckte jag att det var för internt. Så där, jag tror ändå att det är viktigt att upprätthålla, att inte se ner på det där, att det finns någonting nördigt och det är faktiskt specialister som skriver om det här. Och att som sportreporter kan man ju hela tiden göra den typen av referenser och visa att man är kunnig på området. Så jag tror inte att som läser man spelar sport nödvändigtvis av det, utan snarare får man förtroende för den här personen. Sen ska man ju skriva det på ett roligt sätt ändå, med de här interna referenserna. Där man sätter saker i ett sammanhang. Det är inget fel på det, och jag tror att man börjar liksom tänka bort det där. Och att man inte ser, för det är det som skapar någon sorts en kulturell resonansbotten som måste finnas i grunden i den här verksamheten. Och den resonansbotten förutsätter någon sorts elitistisk kompetens. Så när man är på väg bort från det så är man på en, man ska till och värdesätta det där. Och sen också det här med att man kan skriva om Carola på ett jätteintressant sätt. Och jag tror inte på det där. Alltså. Det har sagts många gånger och det sades i början, framförallt i början på 90-talet. Och jag var själv inne på den linjen. Och jag menar, jag håller väl med om det i någon mening också. Man kan skriva intressant om vad som helst. I och för sig man är en bra stilist och har en bra referensram och sådär. Men det leder fel. Därför att det är det som har de tankegångar som har lett till den situation där vi befinner oss i idag. Där det här populärkulturella materialet och den typen av skriventer som kommer från det hållet har kommit att dominera på just de här akademiska kostnaderna. Tack. Vi ska göra så att vi måste alldeles snart ta och klä om scenen igen för att vi ska få oss tanken. Men Björn Wiman, du lyfter tidigt att du får frågan för det här samtalet. Jo, tack. Jag har ju talat om ett antal artiklar på Dagens Nyheters kultursidor här idag, så jag tänkte fortsätta med den här diskussionen och berätta om en artikel som jag beställde av en ung student i vintras här, efter en rapport som skrevs i UNT om enkelningsfel, där 9 forskare gick ut och skrev att svenska studenter kan inte skriva. De skriver att svenska historiestudenter var det på. Och jag kommer strax att ha en konkret fråga till er två. Men jag vill bara berätta lite kort om den här artikeln som jag då beställde av en ung man. De blir allt ovanligare kan jag säga. En ung man av den typen som fanns tidigare, det vill säga som sökte sig aktivt i kultursidorna, som skickar in artiklar som har den typen av, alltså man känner igen de lugnen kan jag säga. Och den här kultursidorna, han kommer bli en jättebra litteraturkritiker vad det lider. Och då bad jag honom att skriva om sina erfarenheter på Lunds universitet i litteraturvetenskap. Och det gjorde han.
Det var inget märkvärdigt. Han placerade, kan vi säga, skulden i hela samhällssystemet, det vill säga att vi lever i, nu, numera i en fabrik där vi ska slussa igenom studenter, där kunskap är vilken konsumtionsvara som helst. Det var hans analys, så att säga. Men ännu mer intressant var kanske hur den här artikeln togs emot. Den var under hela den här dagen, jag återkommer till det här, den mest lästa på hela Dagens Nyheters sajt. Nu var det kanske inte någon stor nyhetshändelse just den här dagen, men den låg i topp i nyhetsflödet, mest läst. Oerhört delad i de sociala medierna. Jag tolkade det som att det fanns ett sug efter den här. Det var många som kände igen, många unga människor som kände igen sig i hans lätt desperata beskrivning av en ung students verksamhet idag. Och därför är min fråga till er två, som nu, Ebba, du har ju erfarenhet av undervisning i Finland, som sägs ha ett erkänt bra skolsystem. Johan, jag vet inte om du har kommit tillbaka till universitetet än. I så fall, till Ebba, är det någon skillnad på studenternas förmåga på det här planet i Sverige eller Finland? Och Johan, är det någon skillnad mot när du var på universitetet för 10-15 år sedan? Ebba. Ja, det är stor skillnad. Jag började undervisa 1988 på Stockholms universitet. Och då befann sig studenterna där, skulle jag säga, rent språkligt, om du säger, ni förstår vad jag menar, på samma nivå som, ja, de tyska studenterna jag hade på Humboldt, när det gällde då att skriva, när de skrev sitt eget mål, på sitt eget modersmål, alltså tyska, inte de skrev på svenska, jag förstår ju. Och sen tycker jag nu i Svensk-Finland, för det är Svensk-Finland, men det gäller ju även, för det är egentligen det är ingen skillnad mellan, så att säga, den finskspråkiga skolan och den svenskspråkiga i det avseendet. Så menar jag att ja, det är så att de skriver korrekt, helt enkelt, svenska. Det gör de. Och det gör. Och det som jag brukar säga, det är fullständigt hjärtskärande, och jag blir rasande som gammal folkbildare förstås, därför att när man får studenter här så är det så att om de behärskar svenska, då tittar jag på vad de heter i efternamn, och högst troligt känner jag deras föräldrar. Och det tycker jag är fullständigt, helt oacceptabelt. Ja, jag har inte undervisat på 6 år, så jag har inte på det sättet. Men däremot så har jag undervisat i 15 år nästan, för det, så att, men det var ju förfärande, sluttande bra där alltså. Men jag har en intressant anekdot. Vid något tillfälle, i början på 00-talet, så skrev jag en artikel i Svenska Dagbladet om det där. Därför att jag hade någon student som var slut på svensklärarutbildningen. Det var de sista terminen. Och den här personen hade då skrivit en uppsats. Det var alltså helt obegripligt. Och så tog jag ut några meningar där då förstås. Det var ju någon vad heter det, uppsats som jag inte fattar. Och sen fattar namnet och liksom. Så att man skulle se vem det var. Och så jag undrade i artikeln då, hur kan det komma sig att den här personen har lyckats ta sig igenom alla år för att bli svensklärare, alltså inte kan, alltså det var inte bara språkliga fel, det gick inte att förstå vad vi menade. Ja, vad hände då? Klockan 9:30 på morgonen, ringer telefonen, då är det studierektorn på litteraturvetenskap. Så otroligt indignerad över att jag kunde skriva en sån här artikel. Så en kvart senare ringer studierektorn från Nordiska språk, som också var ansvarig för studentens karriär. Och lika upp, ännu mer upprörd. Det var ett fruktansvärt att jag kunde liksom påtala dessa problem. Så jag menar, med den typen av ledning för verksamheten så är det inte konstigt att det går som det går. Vi ska tacka Ebba och Johan med en varm applåd.